Ja, hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Kuriotetes-podden. Idag även med en gäst, Christian Texier, och du får presentera det lite strax. Så småningom, ja. Precis, och i vanlig ordning så måste vi säga det här vi brukar säga, att det som sägs här, det står var och en själv för. Vi är även tacksamma för synpunkter och input på det som sägs, eller för uppslag för framtida poddar. Och ni når oss på sociala medier, Instagram och Facebook, Kuriotetespodden, och på e-post kuriotetespodden@gmail.com. Och det var Horst Henrik Liljeström som pratade, och jag heter Erland Kornfeld, och jag vill dessutom påminna om att det går alldeles utmärkt att trycka på prenumerantknappen. Då får man våra avsnitt så fort de kommer ut. Precis, och sen så gillar ju den här Daniel, så alltså om man vill göra tummen upp så går ju det jättebra, och vill man göra tummen ner då så måste man trycka 2 gånger, så blir det bra. Så att man förstår. Ja. Okej, Christian Texier, vem är du? Christian Texier då, jag jobbar på Salto sedan 32 år tror jag. Började åt Tinnier. Kom under sommaren åt Tinnier för kärlekens skull, om man säger sådär. Och pratade bara engelska, pratade inte svenska. Då sen träffade jag några personer på Saltobus och där, och som sa till mig, "Do you want to work here?" Och jag said yes. "Do you want to work now?" And I said yes. Och då började jag då, och sen är jag kvar där och fortfarande kvar där. Och då kan vi, för de som inte känner till Saltoby, så är det... Ja, precis. Saltoby är en antroposofisk verksamhet, Waldorf-särskola, för ungdomar som är mellan 15 och 20, säger vi. Och sen det finns boendeverksamhet, och det finns vuxna som arbetar, det finns en daglig verksamhet, det finns en korttids. Det är en stor verksamhet. Det är den andra verksamheten i Sverige. Antroposofiska verksamhet i Sverige kom 1942, 80 år nästa juni. Mikaelgården var först 1935 och sen startade det 1942. Och då var det Hans Glaser. Och det var Hans Glaser, precis, som startade med Marit Laurin. Så. Precis. Och orsaken till att du är här, det är ju att du har skrivit en bok. Det är precis det. Jag har skrivit en bok som en filosofisk betraktelse av Rudolf Steiners föredragsserie Läkepedagogisk kurs, som har kommit ut ungefär ett par månader sedan. Om vi backar tillbaka då till 1989, alltså hur bekant var du med Rudolf Steiner på den? Noll bekant med Rudolf Steiner, och noll bekant med Rudolf Steiner under många år, ska jag säga. Därför först hade jag svårt att förstå vad finns jag här? Är det Sverige? Är det antroposofi? Är det hjärna? Jag visste inte riktigt var jag befann mig. Och det vet du nu alltså? Inte riktigt heller. Jag tyckte det var roligt att arbeta i alla fall. Men jag kunde inte läsa Steiner, eller jag fattade ingenting. Det är så jag har en grund som inom filosofi. Jag har studerat filosofi i Frankrike, kommer från Frankrike naturligtvis. Varit lärare i filosofi under flera år. Varit journalist också. Arbetat olika tidningar. Sista tidning var i La Réunion, som ligger bredvid Madagaskar, för de som har lust att åka på semester. Jättevackert ö. Och sen kom jag till Sverige, som sagt, kärleken kallade mig, men jag var inte helt övertygad, så jag skulle se hur det skulle utveckla sig. Sen blev det familj, barn, etc. Och arbetet som var ganska avslappnat från början, jag tyckte att det där är semester för mig, blev det mer och mer allvarligt och koncentrerat och fokuserat, och jag var, kan man säga, föreståndare under alla mina år för ungdomsboende, i alla fall en del av den. Och sen
Och sen idag är jag inte föreståndare längre. Jag arbetar som utvecklare, verksamhetsutvecklare och arbetar mest med utbildning och antroposofi kan man säga. Jag tänker så här, Christian, för det är väl många som har börjat i ungefär det läget och en del är ju fortfarande kvar i det här att det är väldigt svårt att läsa Rudolf Steiner. Kan du liksom säga någonting både om hur det var då, men vad gör att du nu har ägnat så pass mycket tid att läsa Rudolf Steiner? Jo, precis. Men det är så att det är svårt att läsa Steiner överhuvudtaget. I alla fall, det är alltid svårt i början. Jag tycker personligen att det blir enklare när man har kommit in och bekanta sig med begreppen, etc. Idag tycker jag om att läsa Steiner. Det gjorde jag inte för. Jag tycker det är ett vackert språk till och med. Även om det är ofta gamla översättningar. Men jag tycker det är roligt att läsa. Och vissa texter är ganska geniala faktiskt, måste jag säga. Och läkepedagogisk kurs är en av dem som jag arbetat mest med. Som naturligtvis den pratar om mitt yrke, eller det som har varit mitt yrke under de där åren i Sverige. Så. Men det tog några år till. Nej, jag bara tänker som ett tips till nya medarbetare. Vad ska man läsa? Ja, jag tänker vad måste man göra för att komma så långt så att man uppskattar både innehållet och språket? Alltså ett liten tips som jag kan säga så där som i alla fall fungerat för mig och som tror jag kan hjälpa till vissa. Det är att man ska ha en viss förtroende med de där texter som man läser. Det vill säga att man ska ha en sån inställning att han säger detta, vad innebär det? Vad betyder det? Vad innebär det? Och inte förkasta texterna därför man inte förstår. Alltså jag kan säga den första gången som jag tog en text av Steiner, det var Frihetens filosofi. Och boken avslutade på vägen. Därför jag kunde inte ta in mig. Steiner säger själv att människor som har en bakgrund på universitet eller som har studerat har lite svårare att komma in i texterna. För det finns en del begreppstradition som man måste bli av med. Men har man en viss förtroende och säger man okej, det där förstår jag inte, men kanske det kommer så småningom. Och det är faktiskt så att vissa texter krävs att man läser om och om igen flera gånger så att man kan bekanta sig och se. Alltså läkepedagogisk kurs är verkligen en sån text som krävs flera omläsning. Första gången man läser den förstår man inte mycket, men allt som finns i en sån text är av värde, tycker jag idag i alla fall. Jag tänker om vi skulle lite grann dyka in i själva kursen. Alltså för att du har gjort research och du har liksom också satt dig in i ganska mycket hur det var rent historiskt runt omkring där och då. Ja. Alltså om vi börjar med liksom, alltså, varför hölls den här kursen överhuvudtaget? Ja, precis. Alltså den hölls först 1924. Det är den sista år som Steiner är verksam verkligen. Han går bort den 30 mars 1925 och blir sjuk ungefär september-oktober 1924. De sista månader av sitt liv höll han inte föredrag, men skriver en del antroposofiska ledsatser till exempel. Kommer från den tid. Men läkepedagogisk kursen är en av de sista föredragsserier. Det finns några stycken som kommer efteråt till prästerna, till läkarna också, tror jag, som är viktiga. Men det där är den enda som man har haft för läkepedagog.
Och det kom därför det var 3 personer, 3 ungdomar brukar man säga, men de var väl i 25 års ålder ungefär, som hade startat en verksamhet i Jena som heter Lauenstein i maj 1924 och som hade en viss bekantskap med antroposofi och som ville få råd från Steiner. Och de frågade honom, de kontaktade honom och frågade honom att komma för att träffas på platsen. Och när han var tillbaka från lantbrukskursen på väg tillbaka stannade han i Jena och besökte Lauenstein. Och en dag då, den 18 juni och träffade de olika ungdomar och barn som fanns där och kunde ge lite råd, rent praktiskt, konkret, så kan man säga. Och de 3 läkepedagog, de som hade börjat den där verksamheten, frågade efter en kurs då. Och då blev det en kurs mellan den 25 juni 24 då till den 7 juli. Kan säga att min pappa är född den 25 juni och min första dotter, min äldsta dotter, är född den 6 juli. Så det... Nu ska jag göra lite grann, men det... Så var det. Och då om ni räknar med det 13 dagar det där för 12 föreläsningar eller 12 föredrag. Det vill säga det är en dag för mycket. Och den dag för mycket det är den 5:e dagen som har varit en dag off. Och då kan man undra varför har han tagit en dag off. Egentligen han har inte tagit en dag off. Det blev så därför han hade tänkt att avsluta kursen. Så lite grann kontext, du pratade om kontext där. Det är intressant att veta att han föreläste för en grupp av ungefär 20 personer som var här. Bara människor som kunde antroposofi, som var insats i antroposofi och några professionella som arbetade som läkare, sjuksköterska, specialpedagog och sen de där 3 unga personer här. Människor som var intresserade av själva kursen. Men han blev ändå förbannad på något sätt redan 4:e dagen. Och 4:e dagen, det är den dag där han pratar om hysteriproblematik. Det är någonting som är ganska känt inom antroposofi eller läkepedagogik. Och 3:e dagen pratade han om epilepsi. Kan det vara så att någon läkare kunde inte godkänna hans förklaring av den ena eller den andra? Det vet man inte. Man vet inte riktigt varför. Men det blev en slags clash mellan Steiner och någon eller några från kretsen. Och han hade bestämt sig att avsluta kursen. Och jag kan tro att Ita Wegman som var kanske eller någon av de viktigaste personerna för honom de sista åren av sitt liv har kanske lugnat honom lite grann och övertygat honom, nu får du skärpa dig lite grann, fortsätta kursen. Och det gjorde han senare då. Men det är intressant att tänka att han pratade med vänner, människor som var insats, men han kunde ändå bli arg. Och det är första gången han blir arg då. Men han blev arg lite senare också. Han blev arg, och det ser man tydligt i texten. Han blev arg 10:e föredrag, han blev arg 11:e föredrag och han blev arg 12:e föredrag. Vill ni att jag berättar eller det ska jag fortsätta? Nej, absolut. Okej. Alltså varför blev han arg eller irriterad åtminstone? Den första föredrag 10, varför? Därför han pratade om den tid som vi lever, vår civilisation kan man säga, vår tid som har börjat redan några hundra år sedan, som är, vad ska man säga, mer tekniskt inriktat eller materialistiskt inriktat.
och intellektualistiskt inriktad som är intresserad av det abstrakta, om man kan säga så där. Och Steiner fick i alla fall ett förståelse att den grupp människor som man pratade med, och kanske de 3 lekopedagog redan, var lite för mycket intresserad av de teoretiska moment inom lekopedagogik som är naturligtvis viktigt. Men ändå blev ändå lite förbannad och sa att det inte det teoretiska som måste komma först och främst. Det är det konkreta, det praktiska. Vi arbetar med människan som behöver hjälp, som behöver stöd, och det är det konkreta som gäller eller som ska gälla. Och då utvecklade han någonting som är också känt som begrepp, det är andakt i det lilla. Inte att tappa sig själv eller förlora sig själv i det abstrakta, men att tillbaka till det konkreta, för det konkreta säger lika mycket än de stora begrepp om kosmiska krafter, etc. etc. Så det var den moment som man kan säga att han är lite på, vad kan man säga, förbannad eller irriterad. Men det är också viktigt att tänka att han utvecklar en viss filosofi, skulle jag vilja säga, en form av kritik av idealism, en idealism som är lite för långt bort från det verkliga, eller verkligheten. Och hävda att man ska återkomma till verkligheten. Tillbaka till det konkreta. Får jag avbryta det? Ja, jag tänker liksom, alltså, för det som du lite grann beskriver här nu, det är väl också, som jag ser det, alltså, lite grann risken med hela antroposofin, och liksom att det är lätt att förlora sig i det teoretiska. Jo. Och liksom, alltså, man tycker att det är så spännande med de här olika teman kring väsensled och reinkarnation och så vidare. Och så vidare. Jo, man kan säga att, om jag kan säga så, jag tror att han är inte oskyldig. Nej. Själva Steiner, för han är väldigt ofta väldigt far away, om man kan säga så där, väldigt intellektuell kan man väl säga verkligen, och ofta väldigt far away, långt i alla fall från min verklighet, och jag antar långt från mångas verkligheten. Men ändå, han är filosofiskt lagt och vill säga att visst ska man tänka stora tankar, men verkligheten är också av värde. Eller den sinnliga verkligheten är också av värde. Det andliga finns där, längre bort, men den finns också här och nu. Och det är och nu som vi arbetar, och naturligtvis det är och nu som vi arbetar med människor som har funktionsvariation eller funktionsnedsättning och som behöver stöd i sin vardagliga liv. Och där kan man väl möjligtvis säga att om man tittar på de samhällsfrågor vi har idag, så har ju Steiner ganska många efterföljare i den här, kan man säga, verklighetsfrämmande hållningen. Och då tänker jag på NPM och jag menar, många saker där man har en idé hur det ska vara, men inte så gärna titta på vad behöver den enskilda människan, eller hur skulle man... Det finns och Aristoteles sa redan sådana saker. Det är inte idé som ska styra den realiteten. Det är realiteten som ska leda till idén. Och det är lite grann det som Steiner säger. Jag pratar om boken att det finns en form av tillbaka, en form av aristotelism hos Steiner. Även om man hade en väldigt respekt för Platon till exempel, som är idealistfader, kan man säga så där. Man kan säga att Steiner är både Platon och Aristoteles, och man kan säga de två viktiga moment
i filosofi-historia. Så Platon tittade där uppe och Aristoteles pekade där nere. Och Steiner gör både och. Han gör både och tror jag att han påminner att där nere är också viktigt. Men som sagt, han är lite skyldig på detta. Han är ganska faraut. Ofta. För jag vet alltså, apropå andakt till det lilla, så har du sagt liksom att det är viktigt att kunna kanske städa ett badrum eller... Till exempel, ja. Men huvudbudskap med detta tror jag är att tänka att var och en av oss, och även den mest handikappade, bär det gudomliga i sig. Det är det som egentligen han menar. Och det är ett fantastiskt budskap som är oerhört modernt och oerhört aktuellt idag. Alltså man ska se den andra som ett gudomligt varelse, helt enkelt. Oavsett om man är normalt eller icke, om man har någon funktionsvariation. Och normalt är vi alla, att det är ett begrepp som inte finns egentligen, att vi är allihopa begränsade på olika sätt. Mer eller mindre kanske... inte du. Inte jag naturligtvis. Men det gäller Horst Henrik och mig. Det är precis det är det jag menar egentligen. Så, men det är lite grann kontext. Alltså, sen ska jag fortsätta med kontexten? Absolut. Till detta. Sen efter föredraget är han också ganska arg. Och det kan man verkligen se de sista sidorna av föredraget. Det är så att han får en fråga från en person som är ett S i texten, som säger är det så att trupper eller trupper, jag vet inte riktigt hur man uttalar detta, är den första läkepedagog. Och trupper är antagligen en person som har varit väldigt viktig i speciellt pedagogisk historia. Han hade startat en verksamhet i 70-talet, alltså vi pratar 1870 då, i Jena, som heter Sophien H. Där hade arbetat de där 3 läkepedagoger och startat en mönsterverksamhet, skulle vi säga idag, som när man läser lite beskrivning, det som fanns redan på den tiden är ganska enastående. Det var en skola, det var en arbetsskola skulle man kunna säga, med väldigt mycket praktikarbete, men också teoretisk, med en blandning mellan pojkar och flickor till exempel, med fysisk aktivitet, rörelse etc. Så det var en ganska avancerad institution kan man säga. Det saknades för de där 3 personer som har startat Lorensteinsen, det saknades det som de brann för, det vill säga antroposofi. Trupper var inte antroposof. Men det var ändå en person som har varit viktigt då. Och Steiners svar var, vad tror ni? Trupper? Nej, det är inte trupper som är den första läkepedagogika har funnits, eller speciell pedagogik skulle man kunna säga har funnits innan, och det är klart att det har funnits innan. Man kan tänka franska pionjärer som arbetade med folkbildning, som arbetade med människor som hade hörselproblem eller som synproblem eller etc. Människor som hade olika former av funktionsvariation. Så det har funnits naturligtvis, särskilt efter franska revolution, en rörelse som har varit viktig i alla fall.
Och sen det har funnits också pionjärarbete i Italien, i Tyskland, antagligen i andra länder. Så Steiners svar var egentligen att det har funnits andra personer än Trupper. Men sen egentligen, säger Steiner, den första lekopedagog, det är jag, Steiner. Det är jag som kom ut med den riktigt människosyn som har att göra med fördelade människan, det vill säga fysiska, eteriska, astrala och andliga delar eller väsensled. Vi kan återkomma till det om ni vill. Men reaktion var en viss irritation igen. Och den irritation ledde till att Steiner avslutade sitt föredrag med att säga om man ska egentligen söka efter det som är ursprung till Lauenstein. Man ska försöka att se igen vad är det som är ursprung till lekopedagogiken, ursprung till Lauenstein som kulturell skapelse. Och vi ska titta i det djupa, vad är det som finns i Jena, eller som har funnits i Jena. Och angå ända till medeltiden, till Gregorius den sjunde, som var påven mellan 1073 till 1085. 12 år då. Igen, 12 år. Och som kom faktiskt inte från Jena, men som hade sin familj eller släkten som kom från Jena, men som är född i Solna och som är känt att ha utvecklat under sin tid som påven det som man kallar Gregorius-reformen, som är man skulle kunna förklara detta med att säga att det är den gudomliga makten som spred sig i vårt värld, eller i den värld som vi lever i, som en form av komplement till klosterrörelse, som var också samma sak att världen ska vara Gud makt i aktion, skulle man kunna säga. Ett kulturellt sätt med olika kulturella saker som inom klosterväsendet. Och slut med simoni, ni vet vad är simoni för någonting? Det är att man kan köpa sina... Man vill vara präst, man får bara betala för att kunna vara präst. Slut på simoni, slut med konkubina. Det är han som inför celibat för prästerna. Ni som är protestant, kanske ni... Det var lite taskigt kanske. Ja, jag vet inte om det var så lyckat alltid, men i alla fall det är lite ordning i huset, om man kan säga så där. Och det var någon som är väldigt känt och erkänt, alltså de som har studerat de olika historia av papoté, påvens historia, de olika påvarna som har funnits under tidens gång, ser honom som en väldigt viktigt påven. Och då säger Steiner ursprung till Lowenstein, om ni vill kunna se vad är den riktiga antecedentia, säger han, till Lowenstein, måste ni gå ända till Gregorius den sjunde och tillägger han Ernst Haeckel, som var en stor man i Tyskland under slutet eller andra del av 1800-talet, naturforskare, biolog, som utvecklade en filosofi som har skrivit enormt många böcker, men som har utvecklat en filosofi som man skulle kunna kalla monistisk, det vill säga en form av panteism, för att syntetisera det hela här. Så ursprung till Lowenstein, det är teisten
som vill få gudomliga kraften att verka i den vår sinnliga världen, och panteisten. Och då kan man undra, men varför ska det vara ursprung till Lowenstein? Och sen att avsluta an med att säga, jag kan försöka att hitta, jag har noterat det här, jag hoppas att jag ska hitta den. Ja, han säger så där. För att förklara det som man vill säga, han säger så där. Det finns i Jena en strålning som alldeles tydligt går emot den romerska strömningen, alltså Haeckel. Och det är precis som när i människan nedbrytningsprinciperna på ett lagbundet, helt normalt sätt ingriper i uppbyggnadsprinciperna. Mötespunkten har ni här. Och då kan man undra, vad menar han med det? Och det är så att Steiner förklarar, särskilt i första föredrag här, han kommer att förklara detta en annan moment under föredragsserie. Och det är också någonting som man har sagt många gånger, om man läser andra texter av Steiner ser man att det är någonting som återkommer ofta. Att han beskriver att det astrala som en princip i världen, kosmisk princip får man tänka så där, en princip i världen som har ett nedbrytningsverkan på den eteriska världen. Och den astrala princip, tack vare den där nedbrytningskraft, eller precis nedbrytningskraft, gör att livet har en annan dimension. Att vi pratar inte bara om växtlivet, men man kan prata om en annan form av liv som har någonting att göra med djuret. Alltså. Det vill säga, det finns möjlighet, tack vare den här nedbrytningsprincipen, att bygga en form av interiorisation av livet. Det finns någonting som sker inuti livet i stort. Det vill säga att det finns någonting som vi kallar idag som det själsliga, en form av respons. Det finns en form av någonting resonerar, en resonans i livet. Livet är inte bara växt som är en kraft som växer. Det är därför det kallas växt. Ni vet, om ni sköter inte era trädgård under sommarmånaderna, då har ni problem efteråt. Det växer bara. Men ni sköter det betyder att ni klipper hit, klipper dit, etc. Ni dödar lite grann de där olika växter som vill växa för mycket. Ni klipper och dödar dem. Och tack vare att ni nedbryter dem, ni har dem under kontroll. Men det är lite grann samma sak. Det astrala, det är en kraft som kan kontrollera, forma, omforma, omvandla det eteriska, det vill säga livet eller växtlivet. Och då har vi, tack vare detta, en form av interiorisering av livet med en inre liv som är det själsliga eller det astrala i antroposofiska termen. Är ni med det där? Och då kan man säga att han säger så där, jo men här har vi två moment under historia, teisten och panteisten. Och panteisten, det är den som kommer efteråt och som har sin värde, alltså förstår en gång till. Teisten och panteist båda har sitt värde på samma sätt som Platon och Aristoteles har sitt värde, sin berättigande. Och då förstår man att Haeckel är som den där astralkraft som förvandlar kraften som kommer från Gregorius den 7. Forma den igen. Och Gud finns där borta, men den finns också här och nu.
en gång till Steiner, auteur comme eux, och blanda ihop det transcendentala och det immanent, alltså det som är immanent i världen. Ni förstår att Gud är både transcendent och immanent. I filosofitermen pratar man om panenteism för att beskriva detta. Och då kan man tänka att Steiner säger så där, jo men vad är lekopedagogik för någonting? Han har försökt att beskriva vad är lekopedagogiken under alla den där föredragsserien. Och avslutningsvis säger han, jo men lekopedagog ska vara en realist, men ska vara också någon som kan se Gud som transcendent, men också Gud eller det gudomliga här och nu mellan oss. Också samma budskap, om du vill. En form av metafysisk budskap för att kunna beskriva det lekopedagogiska. Så. Men man ser, för att återkomma till kontexten, man ser särskilt i Torstey-föredrag, för det som händer efteråt i Torstey-föredrag, det är att Steiner avslutar sin kurs då och säger till de som är här, har ni någon fråga som vi avslutar kursen idag? Har ni någon fråga som jag skulle kunna behandla? Och konstigt nog, märkligt nog, lite oväntat när man läser texten, när man tänker att det finns bara människor som är väl insatt med antroposofi och som har lyssnat på honom under 11 dagar redan, eller 11 timmar minst om lekopedagogik. De borde ha 1 miljon frågor. Tyvärr hade de ingen fråga. Och då kan man tänka, wow, hur är det möjligt? Hur är det möjligt att de har ingen fråga? Antagligen blev de chockade av sin beskrivning av det lekopedagogiska i föredrag innan, och också lite rädda att bli, vad ska man säga, lite omskakade av Steiner. Och då kan man säga att det var en kurs som, och det är det enda kurs som jag har sett att det finns en sån kontrast i relationer. Människor som han tycker om, som man känner väl, men som man är lite irriterad mot. De förväntade sig någonting annat, skulle man kunna säga sådär. Men, ja. Jag tänker att det är en ganska intressant tankegång om man försöker se hur ska man som läkpedagog och socialterapeut arbeta med den här frågeställningen. Både att upptäcka det gudomliga för vad det är i den andliga världen, men hur upptäcker man det gudomliga i sinnevärlden eller satt och by eller där vi nu är verksamma. Precis. Alltså för att avsluta kanske förklaringen till det som jag sagt där, innan jag kan eventuellt komma till det. Jag tänker så där att det som är viktigt för Steiner, som han sa, det är att för att vara lekopedagog måste man kunna först och främst kunna förstå den antroposofiska människosynen som är alldeles som ska vara grunden till vårt arbete. Därför det är inte sagt för ingenting när han säger allt det där. Han menar egentligen att all funktionsnedsättning ligger i att det finns en inkarnationsproblematik i grunden. Att någonstans ur de olika väsensled hänger ihop med varandra. Det finns någonting som inte fungerar. Och någonting fungerar inte riktigt ihop. Därför när han pratar om det astrala som har en nedbrytning, det ska finnas en nedbrytningskraft i det astrala. Om det astrala inte är tillräckligt kraftigt eller inte tillräckligt eller inte tillgång till det eteriska, om det eteriska tillåter inte det astrala att inkarnera. Och när jag pratar om det astrala, jag pratar naturligtvis om det astrala andliga, både själen och jaget i antroposofiska verksamhet. Om själen och jaget kan inte riktigt inkarnera i det eteriska fysiska,
då har man en problematik inom funktionsnedsättning. Då det måste finnas en möjlighet att hjälpa till eller att stödja den inkarnationsprocess. Man kan säga att lekopedagog är en inkarnatör. Jag brukar säga det när jag håller föredrag. Det är en inkarnatör, men för att vara en inkarnatör måste man se var ligger problematiken. Och det är det som man vill påminna också till de där 3 lekopedagoger. Ursäkta, det var inte svar till din fråga. Precis. Om man tillämpar det här så tänker jag, för mig så är det både en fråga i individuella. Då tänker jag på att i början av kursen så pratar han om att läkpedagogens arbete är att utföra det gudomliga tillsammans med eleverna. Precis. Och jag tänker någon sån här frågeställning som vi umgås med mycket idag, om man har samma förhållningssätt eller samma frågeställning i det institutionella, så kan man ju säga att det finns den problematiken även i en verksamhet. Alltså när det astrala eller det andliga inte kan inkarnera, så blir det också en typ av institutionsfunktionsnedsättning. Det är så att här går man kanske lite mer på det filosofiska eller antroposofiska med karma-tanken. Alltså. Och Steiner säger att det finns alltid någon form av karmisk problematik i en funktionsnedsättning. Och att arbetet som lekopedagog är ett ersättning till det gudomliga. Så det som vi gör i dagsläget, det är att hjälpa till inkarnation, en hjälp som är en ersättning till en på riktigt gudomlig verkan i en nästan inkarnation. Jag tänker, för du tar ju upp liksom apropå karmisk problematik, alltså med Gregorius. Ja, precis. Liksom, så var det Häckel tvungen att komma dit. Jag har inte nämnt det, därför jag vill inte komma till karma egentligen. Han säger att Häckel är en reinkarnation av Gregorius. Det är det som man säger. Så det där är ganska spännande. Jag vet inte om han pekar ut personer, liksom historiska personer sådär, tydligt på andra ställen. Ja, det gör han. Alla de karmaföredrag pratar han väldigt mycket om olika karmiska. Alltså, därför också blev han förbannad under kursens gång. Därför de 3 lekopedagoger var lite fundersamma. De undrade varför pratar han inte om vår karma. Vi som har initierat lekopedagogik, varför pratar han inte om vår karma? Och då blev han förbannad en gång till. Det där har jag inte sagt än. Han blev förbannad och sagt att det är inte karma som är det viktigaste. Det finns där ändå på något sätt. Det finns där ändå, men man ska tänka, det är någonting som tillhör förhållningssättet, den antroposofiska förhållningssättet. Men vi i det konkreta eller i arbetet som sådant, det är inte med karma vi arbetar. Och vi ska arbeta bara, inte blanda ihop karma för mycket. Men det är kanske någonting som vi ska i oss naturligtvis. Ja, för alltså om vi ska en liten utvikning där, om vi ska prata om karma, så kan det ju liksom leda till att man har då en liksom kanske lite slö inställning liksom, och så här, alltså att argumentera för att men jag vill inte störa den kosmiska ordningen, och det är människor som far illa på grund av att jag inte vill störa den kosmiska ordningen. Alltså du ska vara här och nu. Då är det fel inställning. Ja. Jag tänker, det som hänger ihop med det som du har presenterat för mig lite grann är ett begrepp som vi inte använder på svenska särskilt mycket. Man brukar då kalla för läkepedagogik och socialterapi för människor i behov av själslig vård. Jag tänker det är en slags komplement om man nu tar till det mer sinnliga, vanliga vårdandet med mat och sova och städa. Så finns det också en vård av de här känslomässiga delarna av människan. Och det tänker jag ju inte bara i läkepedagogik och socialterapi utan även i sjukvård. Det är en ganska eftersatt del där man ju verkligen kan uppleva äldrevården samma sak.
Alltså att den här vården av det själsliga i den materiella tiden som vi lever i, så är det ju eftersatt. Och du naturligtvis du pekar på ett problematik som finns idag som vi lever allihopa tyvärr. Och det är därför lekpedagogiska kurs är oerhört aktuellt fortfarande. Och det finns väldigt mycket, så det lilla som jag har sagt idag, det är bara väldigt en del. Alltså, det finns oerhört mycket i den där kurs som är ganska genialiskt om man tänker på allt modern forskning som redan fanns i Steiners uttalande. Så det är ett väldigt modern... Jag egentligen skulle vilja säga att alla borde läsa det. Alla de människor som arbetar i våra yrke, vårdyrke eller omsorgen, borde läsa den kursen, för det är grunden till vårt arbete egentligen. Det är en väldigt, det är det som är märkligt, det är att det är en väldigt hög metafysisk, filosofisk text, men också väldigt konkret, som väldigt hjälpmedel för att kunna utföra vårt arbete. Det finns allt möjligt. Jag tänker liksom det som en av de geniala dragen är ju, du har inte nämnt det, men det är ju meditationen som finns i kursen. Absolut. Som jag tycker på ett väldigt bra sätt sammanfattar de här två perspektiven som du beskrev. Alltså det ena är det andliga eller det gudomliga, och det andra är hur det ser ut i sinnevärlden. Och då är det ju beskrivet som en meditation som kallas för punktkrets. Därför att det är en förvandling mellan det gudomliga som punktuell företeelse och som allmän. Precis. Och även mig själv som en punktuell och en allmän företeelse. Och den här rörelsen emellan, där ju redan när man ska meditera så är det ju lätt att se den här ena ringen och punkten. Men det som är otroligt svårt när man mediterar saken, det är ju den här förvandlingen emellan, eller vägen emellan. Så det tänker jag är ett sånt här också perspektiv där man får en slags hjälp i den här processen emellan på ett enkelt sätt. Det finns absolut, det finns det faktiskt det första bilden. Jag tänkte på det, du har ju det på omslaget där. Alltså det finns flera, jag tror det är 5 eller 6 viktiga moment under kursen där han pratar om olika meditation egentligen. Punkt och krets är en av dem. Men det finns olika meditation, jag nämner dem i själva boken. Men punkt och krets är naturligtvis den viktigaste. Och varför är den viktigast? Därför den beskriver, den är en grundligt tankesätt som finns i antroposofi och som finns i lekopedagogik, som har ett metafysisk dimension, kan man säga. Det är lite grann som yin och yang i kinesisk filosofi. För att kunna förstå antroposofi på djupet måste man verkligen sätta sig i punkt och krets meditation. Och för att återkomma till Gregorius och Haeckel, Gregorius den 7 och Haeckel, det är lite grann också punkt och krets. Därför Gregorius är punkten eller närsinnesystemet, skulle man kunna säga. Gud som huvud, eller som närsinnesystemet, som den transcendenta guden, och sen Haeckel, det är den panteist Gud som finns överallt i världen, som genomsyrar allt i skapelse då. Som är kretsen, punkt och krets, och det finns en form av växling mellan den ena och den andra, från punkt till krets, från krets till punkt. Och jag går lite även djupare, för det lite grann, det finns mikrokosmos, makrokosmos, det som är människan är Gud på sin nivå, alltså, med nervsinnesystemet och ämnesomsättningssystemet. Man kan säga att vi lever i världen
i Gud eller i det gudomliga. Gud är ett begrepp som ibland människor blir rädda om, men det får man inte vara. Alltså, vi lever i ämnesomsättning, i Gud ämnesomsättning skulle man kunna säga. Och det är lite grann det som Steiner menar med den där Gud och syn, både teistisk och panteistisk. Jag tänker alltså, om man då har lite problem med det här gudsbegreppet så att säga. Precis. Då kan du säga. Då kan jag säga det. Jag brukar citera förre ärkebiskopen K.G. Hammar som får en fråga i en intervju. Vem är Gud? Ja. Och då så säger han att men frågan är felställd. Man kan ställa frågan också, vad är Gud? Ja. Och K.G. Hammars svar då är Gud är en erfarenhet av att vi alla hör samman. Precis. Och då kanske Guds begreppet blir lite mindre problematiskt. Ja, den blir mycket mindre problematisk och det är ett definition som passar alldeles fantastiskt bra för lekopedagogik egentligen. Att vi är allihopa Gud söner, om man kan säga så där, och vi är Gud. Och man kan tänka att människans historia är Gud som blir mer och mer medveten av sig själv. Alltså det finns den där tanken också som rent filosofiskt kanske kan man koppla till en tysk filosof som heter Hegel som jag pratar i boken. Det finns den där syn av människans historia som en form av realisation, konkretisation av det gudomliga in i världen. Alltså punkten konkretisera sig själv, medvetandegör sig själv in i världen, i människans historia. Gud transcendent, Gud immanent, närsinnesystemet, ämnesomsättningssystemet. Det är samma sak. Steiner pratar ofta att ämneslämsystemet kommer ur kraftmässigt från huvudet. Och barnet, som ni vet, barnet är väldigt... Först är det en utveckling av huvudet, embryologi, eller ni vet allihopa. Och sen barnen utvecklar alltså sin ämnesomsättning och sina lemmar under sitt utveckling, kan man säga. Så där. Först huvudet, sen resterande av kroppen. Det är som att krafterna kommer uppifrån ner. Och det är samma sak för Gud. Han inkarnerar i världen. Alltså, vi skulle inte ha pratat för mycket metafysik, men vi kommer till det. Ja, precis. Det är väl nästan lite oundvikligt. Lite oundvikligt, ja, precis. Men jag tänker att det börjar bli dags att runda av sådär. Jag kan bara rekommendera att man köper lekopedagogisk kurs och att man köper min bok. Jag kan bara... Precis, och om man tycker att de här, alltså den läkepedagogiska kursen är lite för utmanande, då kan man börja med din bok. Ja. Och tycker man att din bok är lite för utmanande, då skulle man kunna läsa Sara Sigers bok. Till exempel. Möjligheten till ett rikt liv som vi har. Vi hade ett samtal med Sara här för några avsnitt sedan. Absolut. Och din bok, den går att köpa på robygge.se. Absolut. Den borde också finnas andra platser. Precis, men man ska framförallt... Vi ska framförallt robygge.se. Absolut. Och om man vill komma i kontakt med dig så kan man kanske skicka ett mejl till oss. Absolut. Så vidare befordrar vi. Absolut. Sådär. Absolut. Är det någonting mer vill lägga till? Nej, ja, det finns ju, vi skulle kunna göra några poddar till, men jag tänker man ska sluta när det är som roligast också, så att det är väl, jag tycker att de här avslutande bilderna var väl, tycker jag, någonting som smakar mer, så att det tycker jag så man kan, är lämpligt. Precis, som smakar, så man kan smaka på det och se vad det ger egentligen. Som en förrätt. Ja, precis. Ja. Ska vi säga så? Ja, jag tackar för att ni bjöd mig. Ja, tack så mycket för att du kom. Tack.